Oj, oj, oj. Men vi har inte mer kompisar. Nu är det surströmming som gäller här, va? Fem. En surströmming. Ja, den sura strömmingen har jag fått flera gånger. Du öppnar en gång i veckan. Är det lite missande? Hur så? Vad säger man? En glad lax, kanske? En surströmming eller en glad lax? Surhaj. Hackarl. Hackarl. Man måste väl gå lite som surhaj. Det är han är så glad. Janne, vad är det som har hänt? Han är så glad. NK. Vad är det så roligt? Jo, men det var helt bort. Vad är det som händer nu då? Va? Här har vi nu, just nu. De är öppna i bergen och jag tror det är på något sätt den är västkustöppnad. Med omsorg och på något sätt någon slags... omsorg om er här. Så jag tror den är nog tömd på den flesta vätska det kan bli. Ska det bli gott då? Jättegott. Jag är ju jättehungrig nu. Väldigt gott. Jag är riktigt sugen på det nu. Jag ska bli mumsigt. Ser det fram emot. Min höjdare. Fruntimina redan bara blir fjolliga. Undra hur den här dagen ska sluta. Det är flygsäl. Fina de här. Ja, de är så fulla och så söta. Eller? Ja, filma inte ens uppe i burken. Och nu jävlar börjar det lukta här. Åh herregud, jo det luktar ju som fan. Känner du inte? Nej. Ja, men ställ det här då, det är ofta. Kanske var du. Det är två olika tekniker. Mm. Jag brukar göra som du gör det, vet du. Vi har lite olika. Peter är ju lite mer... Jag kör ju den nu. Nej, fy. Den var lös nu, så. Mm. Så nu misslyckades lite där. Hiskligt gött. Ta det lugnt och ta hand om henne. Helt klart. Ja. Nu kom den här ordentliga odören. Ja, men du står för nära. Ja, jag står för nära processen här. Ja, nej. Ja. På berget. Jag öppnar dem här. Tror du inte att det kommer två stycken över? Du tänker inte på det. Ja, bra. Sketvin. Riktigt sketvin. Vad menar du? Jag ska kan vi få höra lite grann? Det blir en tråkig film. Det här är alltså en guldbrandstad. Nu har vi lagt på, först smör vi med Bregott. Givetvis, smör, riktigt smör. Mandelpotatis, skivad. En uns, skulle jag vilja kalla det här. Strömming, surströmming. Lite rödlök. Guldbrandstalen, alltså norsk ost. Och så kommer jag även ta lite crème fraîche, eller gräddfil. Ja. Precis. Det här blir ju en enkel. Det kan man säga på något sätt, ja. Kan man säga att jag har inte tagit någon rom. Grundsmaken är ju smör, potatis, strömming och lök. Ja. Sen så är det ju en smakfråga om man vill spä ut det med ost, om man vill spä ut det med eller spä ut men blanda det med crème fraîche eller något sånt. Tomat kan vara vanligt också. Ja, alltså jag brukar ha tomat, men jag är den som äter absolut minst av oss tre. Ja, men... jag brukar... Nej, men så är det ju. Jag vill liksom lite... Klicka lite. Jag tänkte att det är en sin. Vad sa jag? Du kan inte skylla på någon annan det här. Men att få en liksom... Hur smakar? Men vi alla måste ha nu. Vi ska dricka det rekommenderade. Ja, det är porter också. Och Lollo, du får med... Det blir bättre om du inte skrynklar ihop andlighetsdragen. Okej, nej men jag ska inte ta den nu. Jag ska ta den i stereo med andra. I sällskap ska man ta detta, tror jag. Så man kan liksom...
Nej, den kan njutas själv också. Det är det som... Kanske har den här upp någon gubbrand. Det är också en gemensam kräkbytta. Nej. Det är det som kommer göra hela festen. Vi kan dela på en, Christian. Jag kommer inte få bita. Tack. Så, Mikael. Janne. Jaha. Okej. Men lyssna nu, nej. Inte den stilen nu. Ställ ifrån den flaskan. Ska man sitta ner eller? Varför får man inte skölja ner den? Du ska tugga och smaka först. Lollo! Hon tyckte det var jättegott. Har du ätit? Ja. Nej. Jo. Har du? Ska jag ta hela? Ja, ta ett bett om du vill. Lollo! En macka var den supergott! Jajamän. Det är så underbart att höra Lollo säga ja. Ja, ja. Faktiskt. Alltså det smakar ju som fotsvett. Nej, vad säger du? Nej. Ska vi våga smaka? Kom igen nu. Ja, nu får vi smaka då. Oskulden ska bort. Oj. Men visst, vad fan smakar det fort? Det är en mogen smak. Ja, jävligt mogen. Jag tuggar inget om en igen. Jag borde inte svälja. Det är bra för magen också. Det är ju inte, jag trodde det skulle vara barn. Men det har ju en ungen smak. Det är väldigt speciellt. Vänta, hellre detta än dina ostron. Nej, jag har smakat men jag kan inte äta det heller. Jag är hemskt ledsen. Är det så? Jag instämmer. Det här... Och jag är inte så jävla kräsmagad av mig egentligen. Jag köper det. Men jag... Ja, Maria... Gör du det? Är ju den som jag tycker... mest av min kväll. Vinner nybörjarpriset. Ja, bra. Men jag säger det, det var inte så far... Men det har ju en unge. Massor av... Sån... Mesmus. Massor. Ja. Vad har vi för historia kring och super? Och några kluttar smör. Min historia är liksom jag gjort på min då. Föräldrar och mina farföräldrar och morföräldrar. Så gjorde jag. Ganska mycket eller? Om man nu tycker det är lite läskigt med surströmmingen så kan man liksom fylla sakerna med det. Men det måste ju vara någon slags hållbarhetstid. Ja, eller att... Måns, du vet väl mer om historien bakom surströmmingen? Det är som att få... Nej, men gör du inte det? En god rulle med Santa Sara, gamla Ore. Det är faktiskt så. Och du inte har en aning om vad du har i här. Hon är ju doktor. Fanns det någon mer på? Eller vad heter det?